Nu åkte Pelle tillbaka till New York igen. Och han letade efter sina vänner Jim, Kalle och Mary. I ett gathörn stötte han ihop med en vit katt med ett bandage om ena tassen. Jag har ont i tassen, ja. Jag har ont i tassen, ja. Man är bara skrot med en lindad fot. Man är lytt och ful, ingenting är kul. Jag har ont i tassen, ja. Jag har ont i tassen, ja. Man kan knappast stå, ännu mindre gå. Med en stukad tass är man bara kass. Jag har ont i tassen, ja. Jag har ont i tassen, ja. Man är halt och stel när man trampat fel. Det är grått och trist med en trasig vrist. Jag har ont i tassen, ja. Jag har ont i tassen, ja. Hur är det fant? Åh, jag har gjort illa min högra baktass. Snälla du, hjälp mig. Ja, det är väl klart. Vad du är snäll. Åh, vad det är ont i min tass. Hur ska jag komma hem? Det går nog bra. Vad heter du förresten? Själv heter jag Pelle. Jag heter Lustiga Lotta. I vanliga fall brukar jag vara förfärligt lustig. Men idag har jag så förskräckligt ont. Så det är lite svårt. Vart ska du någonstans? 42 gatan. Men jag klarar mig nog själv. Nej, det är inget tal om. Jag följer med. Du kan stödja dig på mig. Lotta la ena tassen om Pelles axlar och så gick de till 42 gatan. Väl där tog plötsligt Lotta av sig bandaget och det visade sig att hon inte alls hade ont i tassen. Och när Pelle såg sig omkring var han omringad av gangsterkatter. Nu var han kidnappad igen. Och han fördes till deras ledare som genast gav Lotta högsta betyg. Bra jobbat, Lotta! Härmed upphöjs Lotta till 50 graden. Bra jobbat, Lotta! Bra jobbat!